Ni åker på en torsk här i Jönköping trots att ni gör en klart bättre spelmässig insats än vad ni gjorde i Gävle häromdagen. Vad är din förklaring till att ni åker dit idag så att säga? Jag håller med dig. Jag tycker vi första halvan är ganska bra. Rent sådär systemmässigt. Vi gör det vi ska. Fram till 1-0 spelar vi bra tycker jag. Efter 1-0 mål så tycker jag vi tappar lite konceptet, lite tålamodet. Vi börjar forcera lite för mycket. Tappar markering på 1-1. Dålig position på 2-1. Och sen 3-1 är en jättedålig utvisning egentligen som är helt... Ja, den är ofattbar. Jag gillar egentligen att gnälla på domaren. Jag tycker att det är fel. Men någonstans är det att man utvärderar sig själv hela tiden. Både spelare och ledare. Och, alltså han står 2 meter ifrån situationen och totalbränner att HV-killen fäller sig själv. Det är för dåligt. Och det är inte första gången heller. Så att, vi får ju en utvisning med oss. Det var mindre överfall på Barnikov. Så att, han var ju tvungen att utgå från spel. Så vi fick ett powerplay där. Men det var ju inte där powerplayet kom. Det var, kom ju efter att Emil André... Ja, det kanske det var till och med. Så det var ju inte på den ni fick tvåan. Ja, okej. Okay. Ja, det var väl en kompensation då, för att de brände det ändå. Men å andra sidan, man kan diskutera domare fram och tillbaka. Och jag ska inte göra det egentligen. Det är... I all frustration så blir det väl så att man riktar energi åt olika håll och kanter. Men vi måste någonstans göra rätt saker. Jag tycker inte vi gör det efter vårt 1-0-mål. Det är där vi tappar matchen egentligen. Så där måste vi bli bättre igen. Och då är det, vad pratar du då om som ni inte gör rätt? Är det markeringsspel? Nej, men försvarsspelet måste fortfarande, vi måste vara konsekventa. Vi har inte råd att gå bort oss i egen zon. Tyvärr, vi är i det läget just nu att varenda millimeter blir avgörande för oss. Får vi 1-0, vi får energi, då måste vi fortsätta spela ett bra försvarsspel. Och där tycker jag vi missar en bit i andra perioden. Det som är bra fram till att ni gör 1-0, vad är det ni gör bra då tycker du? Nej, men jag tycker vi spelar klart situationen, jag tycker vi tar åkningarna, vi är i bra positioner. Vi gör allt det som gör att vi mer eller mindre kan få matchen och väga tippa över till vår fördel i och med Pontus 1-0 mål där. Och det är så vi måste spela just nu. Du satte ju upp Emil Sylvegård som 13:e forward, men han spelade ändå rätt tidigt i matchen. Jag tyckte han kom in med en ganska härlig energi när han kom in och tog det där på rätt sätt. Det tycker jag. Jag tycker Emil spelade med en bra energi då, så att det var bra att se. Jag tycker fler spelare hade en bra energi. Jag tycker Westholms kedja var pigga. Jag tycker Ola såg pigg ut. Så att det var med fler spelare som gör en klart bättre match. Hur är det med William från Barnikov? Vet inte.